Vi ska alltså prata om empiriska metoder i mjukvaruutveckling. Och empiri utgår ifrån att man observerar någonting i verkligheten. Man tror sig hitta en förklaring på detta som man har observerat. Man försöker att utföra någon typ av test för att se om ens förklaring faktiskt håller. Man rapporterar de här sakerna man har hittat och man ber andra att reproducera de här resultaten som man har fått. Prova att göra samma sak, kanske med någon variation, och se om den här hypotesen då fortfarande stämmer. Lite mer formellt så kanske man kan se det som då de här sex stegen. Att först vill vi börja med att formulera en intressant fråga. Detta har ju Daniel redan pratat om lite, så vi ska inte prata så mycket om det i den här lilla videon. Vi vill sen då formulera ett svar på den här frågan. Hur tror vi att det är egentligen? Och finns det någon tidigare forskning eller några tidigare resultat som tyder på vissa saker här? Vi vill sedan utforma en metod för att testa om den här förklaringen håller, om vår hypotes håller. Vi vill samla in information, samla in data med hjälp av den här metoden, och sedan så vill vi då analysera resultatet och slutligen publicera resultat. Och vi vill ha en intressant fråga. Vi vill utgå i observationer från verkligheten. Detta har ju Daniel då pratat en hel del om, så vi ska inte gå djupare in i det här. Ett exempel som jag kommer ha genomgående är ju det här med att ger PHP eller ASP.NET bättre prestanda i webbapplikationer. Kanske inte världens bästa fråga just nu, men vi ska se hur vi kan utveckla den och definiera den mer med hjälp av att fundera kring vår metod. Och steg två är ju då att formulera ett svar på den här frågan. Så givet den befintliga kunskapen som finns inom det här området och de resurser som vi faktiskt har till förfogande för att försöka hitta ett svar som vi tror är svaret på frågan. Och några svar som vi skulle kunna ha på den där frågan som vi hade är ju då att en webbapplikation implementerad i PHP ger bättre prestanda än en implementation i ASP.NET. Eller att en användare upplever färre prestandaproblem i en webbapplikation utvecklad i PHP än i ASP.NET. Eller kanske att det är lättare att implementera högpresterande webbapplikationer i PHP jämfört med ASP.NET. Metoden går alltså då ut på att beskriva hur den här förklaringen ska testas på ett vetenskapligt sätt. Så vi vill beskriva hur och vilken information, vilken data vi ska samla in. Vi vill se till att det sker på ett rättvisande sätt. Vi vill samla in rätt data, vi vill göra det på ett korrekt vis för att den analysen vi gör av datan sen då ska kunna se ifall hypotesen stämmer eller inte. Så vilken metod vi väljer då beror delvis på själva frågan som vi har. Men vi kan även ha ett antal resurser då i form av hur mycket tid har vi på oss egentligen. Det är ju ganska begränsat tid i ett examensarbete till exempel. Vilken kompetens har vi tillgång till? Har vi massa befintlig data? Har vi lätt tillgängliga användare, utvecklare och så vidare? Och när vi väljer metod så kan det också göra frågan mer specifik och göra frågan tydligare. Så det är inte fel att gå tillbaka till sin fråga efter att man har funderat lite på metoden. I princip så har vi tre sätt att göra det här på. Vi kan göra en undersökning. Vi kan göra en fallstudie, eller vi kan göra experiment, eller så kan man göra kombinationer av de här. En undersökning går då egentligen ut på att mäta eller studera någonting som redan finns, något som har hänt i verkligheten, något som redan existerar. Vi kan här då satsa på att göra en kvalitativ undersökning, det vill säga kanske undersöka ett par objekt väldigt noggrant, spendera lång tid på ett fåtal objekt för att verkligen utröna det här som vi vill. Eller så kan vi satsa på att samla in kanske mycket data och information från många projekt eller många sådana här objekt som vi tittar på för att få en mer kvantitativ bild, det vill säga vi har många mätvärden att studera. Man kan göra intervjuer. Det är typiskt en kvalitativ undersökning. Man kan använda sig av enkäter som ofta blir en mer kvantitativ undersökning då.
Man kan skicka ut en enkät till flera människor. Intervjuer hinner man kanske inte med så många, men man kan göra dem mycket djupare. Till exempel då, om vi ska göra vår prestandaundersökning här, så kan vi titta på ett antal befintliga projekt i PHP och ASP.NET, och vi kan på något vis då försöka mäta prestandan i de här. Man skulle kunna tänka sig ett annat sätt att undersöka på är att titta på projektdokumentation och titta på tecken på problem med prestanda i ett antal projekt då som redan har utvecklats och fundera på om det har att göra med om de är implementerade i PHP eller ASP.NET. Och man skulle kunna genomföra en enkätundersökning bland användare som använder olika system och på så vis då få ett svar på om de upplever en skillnad i prestanda eller att ifall de upplever att vissa system har prestandaproblem. I en undersökning så har man ofta tillgång till en ganska stor mängd data, och ett problem i undersökningen kan vara att vilka projekt ska vi välja ut här att undersöka egentligen? Vilka användare ska vi välja ut? Och det där kan ju ställa till en hel del för oss. Och man vill ju här då se till att man gör ett rättvist urval så att man inte tar kanske PHP-projekt som man vet är enkla eller har god prestanda och jämför dem med ASP.NET-projekt som man på något vis vet har dålig prestanda eller som är mer komplicerade, större eller vad man nu kan tänka sig. Fallstudier. Där kan man väl säga att vi undersöker någonting som faktiskt sker just nu, som pågår i verkligheten, och vi kanske försöker påverka, göra en påverkan i det här som sker, och vi vill då se om det har en effekt på det som vi tror att det har. Vi vill observera vad som händer. Även här kan man ha en kvalitativ eller kvantitativ tillvägagångssätt, det vill säga man kan undersöka någonting väldigt noggrant eller så kan man undersöka många saker och samla in mycket data. En fallstudie är ofta ganska så stor och det är någonting som sker då på riktigt. Det är inte en kontrollerad miljö, det är riktiga utvecklare som gör de här sakerna och det är ett projekt som på något vis har en betydelse. Ofta vill man då när man gör en fallstudie ha någon typ av grundnivå som man då ska jämföra det här projektet med så att man kan se helt enkelt om det blev bättre eller sämre. Ska vi ta vårt exempel så kanske vi ska implementera en applikation i PHP och så jämför vi det med en befintlig applikation i ASP.NET. Så vi ser här hur utvecklarna jobbar i PHP och vi ser om de har prestandaproblem, har problem att implementera prestandakrav, om det tar lång tid kanske, om det är besvärligt och svårt, om vi får mycket problem i slutprodukten med prestanda. Vi kan också kanske tänka oss att man inför ett prestandakrav i två stycken pågående projekt, ett ASP.NET-projekt och ett PHP-projekt, och vi försöker då observera de här eventuella problemen eller framgångarna som finns i projekten. Slutligen så har vi då experiment. Ett experiment är någonting då där vi snarare vill ha en väldigt kontrollerad miljö, vilket gör att det ofta blir ganska småskaliga saker som vi kan göra. Så vi vill ha en väldigt stängd och sluten miljö. Vi vill kunna manipulera oftast bara en liten variabel och så vill vi se om vi får ett resultat då som motsvarar den här manipulationen. Ett exempel skulle kunna vara här att vi implementerar exakt samma funktion i PHP och ASP.NET. Vi mäter prestandan och så jämför vi de här två prestandamätningarna med varandra för att se vem som har bäst prestanda. Så experiment är alltså småskaliga och mycket mer kontrollerade än till exempel fallstudier.